prata. Ja. Det här låten heter Vals om sommaren. Det låter väldigt fint, men alternativ till låttitel, nu är den förbannade sommaren här. Bengt Sändel som har gjort den. Att det går på detta världsrekordsförsök. Det kommer gå jämnt, gör bra. Det kommer inte gå i vågor, tror du? Nej, bara kompe håller i takt alltså, och att det hörs kompe över hela gropa, så kommer det gå fantastiskt bra. Ja, det ska bli roligt. Ja, så det gäller att få igång låtarna på ett bra sätt. Och sen har vi skyltar. Så vi skyltar med 1, 2, 3 reprisskyltar alltså. Ja, bra. Och tar vi ner skyltarna, då är det slut. Det är alltid slut när man tar ner skylten. Ja, jag hoppas nu att vi slår detta. Ja, så jag ska träffa Greta här också sen. Greta Sundström också, som ska vara med. Ja. Med på detta evenemang på fredag klockan 17.00. Ja. Mm.